Sådär, då ska jag ange definitionsmängd för mina formelval. Så att Då kan vi börja och titta på den här formeln som är K, lika med 375. För vilka körsträckor är den här formeln tillåten? Jo, det är för de körsträckorna som är mellan 0 km ända upp till 100 km. Jag kan ju faktiskt hyra en bil och inte köra någonting alls. Så 0 till den maximala körsträckan som är 100 km. Så tillåtna X-värden är alltså 0, X till 100 km. Sådär. Från 0 till 100. För Jag får ju köra 100 km. Så därför så är ju den tillåten och jag får köra noll. Så den är tillåten. Så därför blir det eh, de här krokodilgapen som ser ut på det här sättet. Då. X är större än noll men X är mindre. Eller förlåt, X är större eller lika med noll. Medan X är mindre eller lika med 100. Om vi tar nästa då. Lika med 375 plus 2,50. X minus 100. Sådär. Så, där. så eh, blir det ju faktiskt så här att den här formen är inte tillåtna för alla X. Utan det här är ju för eh, körsträckor som är större än 100 km. Så för att den här formen ska gälla så måste X vara större än 100. Men det finns inget maxtak här. Så det är ju bara att x är större än 100. Så här har vi att x ska vara större än 100. Sådär. Så här har vi definitionsmängden för den här. Vi kan skriva definitionsmängd. Definitionsmängd. Och där har vi definitionsmängden Tillåtna x-värden för den andra formen. Så där, så. Man skulle faktiskt eventuellt kunna tänka sig att sätta ett likhetstecken här också. Men det är det snyggaste om 100 får tillåtas tillhöra den här formen efter det står att du får köra 100 kilometer där. Och här, för att den här formen ska gälla, så är det om du kör en längre sträcka. Alltså att x är större än 100. Sådär. Så det här tycker jag är mer korrekt än att sätta lika med det också. Men det skulle ju kunna fungera. Men sett så här så blir alla nöjda och glada.